Tjena! Some people requested a video about Swedish prepositions, and here it is. In this video we're gonna cover the most common uses. Just one more thing before we start. Have in mind that most prepositions that we're about to look at are often used as part of phrasal verbs, or sometimes together with adjectives, which completely changes the purpose of the preposition. So, never be surprised with prepositions in general. Alright, vi ska först gå in på min personliga favoritdel. Det vill säga frågan om när vi använder prepositionen på. Vi kommer inte att titta på alla användningar av på, men definitivt några av de vanligaste. Den beskriver först och främst att något är i en position ovanför något annat och samtidigt har en fysisk kontakt med det. Jag lämnade boken på skrivbordet. Jag sitter på bussen. När vi pratar om tid så beskriver prepositionen på först och främst vilken dag något händer. Både när vi pratar om vanor och om saker som händer i allmänhet. Restaurangen är öppen på söndagar. Vi brukar fika med mormor på tisdagar. Observera att dagen som vi refererar till här måste vara i obestämd form i plural. Vi använder också på när vi pratar om en dag i framtiden. Till exempel, vad gör du på fredag? Vi ska åka och klättra på söndag. Lägg märke till att substantivens form här är i obestämd form i singular. Vi använder också på när vi pratar om en specifik dag då någonting hände i dåtid. Vi åkte till Linköping på lördagen och på söndagen åkte vi till Karlstad. Lägg märke till att substantivet här måste vara i bestämd form i singular. Observera också att vi kan säga samma mening här med prepositionen i istället. Vi åkte till Linköping i lördags och i söndags åkte vi till Karlstad. Jag kommer gå in på det här mer i detalj i nästa video. Vi kan också använda på plus dag i bestämd form för att beskriva en specifik dag då någonting kommer att hända i framtiden. Snart reser vi till Italien. Vi landar i Rom på tisdagen och reser till Milano på torsdagen som följer. På används också för att beskriva vad som generellt händer när vi refererar till en specifik del av veckan. Till exempel, jag arbetar extra på helger. På används också för att beskriva vad som generellt händer när vi refererar till årstider. Det blir ofta varmt i Sverige på sommaren. Vi åker alltid skidor på vintern. Tänk på att årstiden som vi refererar till måste vara i bestämd form. Och vi använder sist men inte minst på när vi pratar om vad som generellt händer när vi refererar till högtider. Till exempel, man brukar tända en stor brasa på valborgsmässoafton. Okej, och en liten extra detalj här som jag också rekommenderar att lägga på minnet. Det är att vi ofta använder prepositionen under istället för på när vi pratar om dagar, helger, månader, årstider och högtider. Till exempel, restaurangen är öppen under söndagar. Och ja, när vi pratar om tid så finns det också många scenarier där vi istället använder prepositionen i. Vi kommer gå in på den här frågan i nästa del, så håll utkik efter nästa video. The second part is coming up soon, so stay tuned.